Yo hörni, what's up? Välkomna till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är fint med er. Och idag kommer jag faktiskt inte fråga dig hur läget är, utan vi ska rätt in i dagens avsnitt. Kör! För vi har 2 väldigt angenäma gäster med oss. Jag har förberett en liten presentation här. Oj, read it please. Idag har vi 2 fantastiska gäster med oss som ni kanske känner igen från Spökjakt. Den ena titulerar sig som medium och den andra som medial livscoach. Tillsammans kallar de sig för tvillingsjälar och driver en kursgård där de erbjuder kurser, retreat och meditationer. De även föreläser, inspirerar och håller seanser över hela Sverige. Dessutom anordnar de spökjakter i hemsökta hus och hjälper människor som behöver stöd i sina hem. Välkomna Jenny och Andreas! Wow, tack! Tack snälla! Fick vi med? Alltså vilken presentation! Ja, alltså, jag vill också träffa de där 2. Fantastiska människor! Ni gör ju så otroligt mycket roliga saker, eller spännande saker framförallt. Det känns som vi bara fick med en bråkdel nu. Ja, nej, jag tyckte de täckte upp det väldigt bra. Så, jag tycker det också. Det är extra bra karma. Det vill man ju ha. Härligt! Ja. Det är spännande. Jag håller med. Ja. Och vi väljer ju de här sakerna just för att det är både roligt och spännande. Men hinner ni med? Den frågan får vi jätteofta. Ja. För det som inte framkommer i presentationen, det är ju att vi har 8 barn. Och när vi säger det, då är det många som är så här: nej men gud, hur hinner ni driva eget och hur hinner ni med allt? Men jag skulle säga att det är just det som gör att vi hinner med allt. Ja. Att vi driver eget. Att vara anställd och ha 8 barn. Det är en annan då sak. hade nog både du och jag varit ganska urvridna. Så. Ja, men så är det, men vi har ju en hemlighet, eller den är egentligen inte jättehemlig, jag har nämnt den i andra format tidigare, men att vår strategi som vi har, när vi har allt det här, vi har kursgård, vi har 8 barn, vi har tv-produktioner, vi har kurser och seanser kors och tvärs överallt. Det är att när vi väljer vad vi ska göra, så väljer vi bokstavligen det som vi känner, det här skulle vi vilja göra. Så att när vi väl gör det, som exempelvis att vara här hos er, så är det någonting som ger oss energi, inte någonting som tar energi. Så, och ibland så går vi på minor, att vi lägger in, men vi kör den här kursen en gång till, för det är många som vill liksom komma på den. Men vi är egentligen kanske så här, det är så att vi har tröttnat på vår egna kurs, men att så här, egentligen så skulle vi vilja kanske göra en ny kurs. Och då kommer vi oftast fram till det efteråt, att det var jättekul att hålla den här kursen, men det där får bli sista gången ett tag. Och det är inte för att det har med kursdeltagarna att göra, utan bara att vi ska känna den här glädjen hela tiden. Men det blir lätt så att man kan hamna i någon typ av limbo om det är så att man börjar fundera på vad vill andra ha av oss. Då kan det gå väldigt snett. För då börjar man liksom lägga in saker i kalendern för att på något vis plisa andra. Eller för att andra vill att vi ska hålla den här kursen. Eller andra vill att vi ska åka till Haparanda. Eller andra vill, ni fattar. Då blir det liksom, då hade vi något under. Jag känner igen det där. Vi har blivit bättre på det, men framförallt i början var det ju väldigt så. Vi valde det vi trodde andra ville ha av oss eller förväntade sig av oss. Att vi prioriterade det framför det vi själv ville. Exakt. Och det är jättebra, det var inte det, men vi var ju inte glada. Vi tyckte inte det var kul. Det blev liksom, nu låter det som att vi har haft ett jättejobbigt liv, men ibland kunde man känna att man tappade gnistan. Håller du med mig? Nej, men det håller jag väl inte riktigt med om. Jag är väl snarare att det var rätt i tiden då, men sen, vi har ju växt som personer och vad vi vill göra i vårt yrke. Och till exempel podden som vi sitter och spelar in idag, det är bara avsnitt 7. Det här är något helt nytt för oss. Och det är långt ifrån vår populäraste plattform. Det är något vi gör lite mer för oss. Det här är något vi har velat gjort en lång tid och nu är vi äntligen igång med det. Och jag sa det i förra avsnittet att det här är faktiskt en av höjdpunkterna på veckan. För när man kommer in här, det är som att, för att det är bara det här rummet, det är som att allt stannar upp för en stund, man sätter sig ner en timme och bara, typ jag och Julia, även om vi jobbar med varandra, så här, vi kommer in på saker som inte vi snackar om annars när vi sitter här inne. Och nu komma in här mer och få komma in på djupet, alltså det ser jag fram emot jättemycket. Och vi har ingen annan plattform som är så. Så det här är något som verkligen är mer för vår skull. Absolut. Så att jag skulle säga att det vi gjorde förut, det passade då, men nu har vi växt ifrån det. Och där kommer in det som du säger, att kunna kliva ifrån det som förväntas av en. Och det är svårare sagt än gjort. Men det är jäkligt stort.
tänker jag. Att man kommer dit en dag. För jag tror att det är många som inte kommer dit utan som fortsätter försöka plisa andra. Och det är liksom som du säger, Julia, att man kan tappa gnistan. Ja, men ja, precis. Och det kan ju bli att man tappar liksom livsgnistan. Ja. Så lite så här skala bort vad alla andra kanske vill ha även. Våran kärna i precis allting vi gör, det är liksom hjärtat. Att det ska kännas rätt här. Det ska kännas kul. Så när vi får en idé om att vi vill hålla en kurs, då vänder vi oss alltid liksom så här, men vänta här nu. Hur känns det här? Det här känns rätt. Det här känns kul. Okej, vi kör. Vi lägger ut den. Och då blir det på något vis, det är de sakerna som slår när det kommer här inifrån. Då är det liksom, då tycker andra att det också är toppen och att det är jättekul och bokar in sig på de sakerna. Men någonstans konsensus är så här att när vi människor, oavsett vem man är, om det är du som tittar eller lyssnar där hemma, när vi gör saker som är att vi är oss själva, det är där vi utgår från. Om man tittar på sig själv, vi kan ta som exempel, vilka följer man på Instagram eller på vilken plattform som helst. Jo, man följer ju konton och profiler man är intresserad av. Och det är samma i IRL, att då om, som Jenny, jag kan berätta, det här är real story, så jag håller på att somnar, jag ligger i sängen, Jenny ligger bredvid mig och sen bara smack slår hon till mig i bröstet och bara, jag har en idé. Så här 11:15. Och så berättar hon sin idé, och det är att vi ska ha ett andligt retreat, men det ska heta själslig retreat, och då ska det vara 4 dagar och vi ska rå om dem, man ska bo på gården, komma in i en bubbla, vi ska liksom köra meditationer, sitta ute i våran grillstuga runt liksom elden där, och hon bara bombar in saker som hon vill göra. Dagen efter lägger vi ut det och folk börjar boka in sig. Så att drivkraften hos oss, det är inte pengar. Så att varje gång det är någon suris på internet som skriver så här, ni bara gör det här för pengar, ni bara så här, okej, jo men eller inte. Vi skulle göra det här i en värld där liksom man kunde göra det här gratis, då hade vi gjort det gratis för att det är så himla kul. Det är det som driver oss. Det har vi gemensamt, att vi är ju båda 2 sökare, och just nu så har vi haft som kompass att det här känns meningsfullt, så då går vi åt det hållet liksom. Och då blir det att då får man med sig alla andra som tycker också att det här är svinspännande liksom. Ja, jag tror ju ingen av oss sökte oss till våra yrken med pengar som motiv. I så fall gjorde vi väldigt dåliga livsval, tror jag. Vad menar du? Men det är så himla roligt, för ni har ju exakt samma passion som ja. vi har. Fast ni har ju det för ett annat område. Ni har ju det för dans. Och det är så himla roligt att se. Och man kan också känna när vi har ju träffats förut. Och när vi liksom träffas så kan man känna de här energierna av att man brinner för det man gör. Och det här egna företagandet. Alltså det är väldigt härligt att vara bland likasinnade. Oavsett vad det är man gör. Så förstår man varandra i liksom 100%. I det. Vi brukar prata om det ganska ofta, du och jag, hur bara sådär påminna oss själva, bara, shit, det här är vårt jobb. Ja. Hur sjukt. Samma här. Vad kul vi har det. Att vi får göra det varje dag. Vi har gjort det så länge och förhoppningsvis kan man göra det hela livet. Och den insikten också gör mig så motiverad, och också jag påminner mig själv när jag får den insikten att inte ta det här för givet, att så här, det är en lyx att få göra det här varje dag, men också jobba hårt för att jag ska få fortsätta göra det så länge som möjligt. Den insikten motiverar mig något otroligt och gör mig väldigt ödmjuk. Det finns ju en gemensam nämnare i det här rummet, eller kanske flera, men jag tänker på en specifik, och det är att vi alla som sitter, okej, det där blir jättefel, vi alla som sitter här nej, du vet inte vad jag kan säga. Nej. Jag vågar säga att vi alla är ett par. Men ja, det är lite vi tar det en gång till. Ni är ju även ett par och jobbar ihop precis som vi är, och det kan ju vara en speciell dynamik. Hur funkar det för er att jobba ihop och vara ett par? Hur är den dynamiken? Alltså jag tycker att det funkar väldigt bra. Vi insåg ganska snabbt att vi vill ju inte vara ifrån varandra. Utan vi vill ju vara med varandra hela tiden. Men vi får ofta frågan, hur orkar ni? Hur står ni ut med varandra? Det får säkert ni också. Jajamän. Ja, och vi gör det. Men sen är det klart att när vi jobbar
och är med varandra hela tiden. Det blir ju liksom sammanvävt på något vis alltihop. Så är det så att någon har en dålig dag, ja men alltså man åker ju tillsammans i den här berg- och dalbanan. Det känner ni säkert också igen. Till skillnad då om man har varsina jobb att gå till så kanske man har lite mera separata berg- och dalbanor. Jag tror ni hänger med på hur jag menar. Ja. Så jag tycker att vi löser det väldigt bra. Jag kan inte tänka mig att ha på ett annat sätt. Så här vill jag ha resten av mitt liv. Hjälp mig. Ja. Så vad Blinka säger 2 du? gånger om du behöver hjälp. Nej, jag skojar. Jag älskar att jobba med dig och det är jag vet inte det är för er, men vi kompletterar varandra väldigt bra. Jenny är ska man säga chef per se i företaget och mycket av det vi gör, vi bollar väldigt mycket, men eftersom Jenny du är extremt duktig på att ha ett bra helikopterperspektiv medan jag är mer så här impulsiv, så får vi ut liksom den bästa outputen av idéer och sånt där. Så att men vi har fått det att funka riktigt bra, och en grej jag tycker är extremt härlig, det är också när man blickar tillbaka. Gud har vi hunnit med grejer det här året, och vi delar de minnena tillsammans. Så det är inte så liksom att jag återberättar någonting, utan vi går tillbaka till samma härliga minnen. Så det är underbart. Fint. Ja. Jag känner igen mig i allt det där också. Ja, det lät som att vi svarade på frågan. Ja, Ja, ni känner likadant. Ja, verkligen. exakt likadant. Och ja, vi får ju också frågan dagligen liksom, jobbar ni ihop, hur funkar det? Och nej, men tröttnar ni inte på varandra? Och vi är också så här, vi skulle inte kunna tänka oss någonting annat. Nej, men precis som du säger också att jag vill ju uppleva allt med Julia. Och om man går in i perspektivet så här, folk som har 2 helt olika jobb, kanske till och med inom 2 olika branscher, då är det svårt att ha insikt i varandras liv, och du vet det här klassiska, man kommer hem och klagar lite på dagen och så här, det hände och så var vi där och så, men man kanske inte riktigt begriper den andra situation. Nej. För jag och Julia, kanske som ni även gör ibland, men vi jobbar ju en del separat ibland också. Hon kan ju vara bokad på ett dansjobb som inte jag är med på. Men då, jag är som dansbranschen är så liten, så jag vet ju vilka som är med på jobbet, så när hon berättar om hur det var och allting, då har jag en förståelse och kan finnas där på ett annat sätt. Så det är jag väldigt glad för, att man har full insikt i varandras liv. Men sen också att få dela allting tillsammans. Ja, men vi förstår ju 110% verkligen. verkligen, och det tänker jag också att det är ju, för oss tror jag att det är väldigt utvecklande att, så man kan tänka så här att relationen i sig växer ju också ännu mer för att man jobbar ihop. Det finns bara uppsidor med det. Det har ingen negativt att säga om det. Nej. Men sen är det klart att i botten måste det finnas en kemi. Det måste ju finnas liksom att man måste ju vara de här 2 pusselbitarna som ändå liksom drar åt samma håll. Ja, man kan hitta måste ju kompromisser. Man trivas kan, Ja. Men en följdfråga på det, ett ämne som vi tog upp för några avsnitt sedan. Hur känner ni att det går med balansen mellan när ni är Jenny och Andreas liksom tvillingsjälar, alltså jobbmode, och hur känner ni balansen är mellan när ni är Jenny och Andreas ett par? Hur funkar den balansen? Ska jag vara helt ärlig? Ja, var helt ärlig. Vi är alltid bara Jenny och Andreas. Alltså oavsett om vi jobbar eller om vi är hemma. Ja, fattar. Och det är så det är så roligt också, för våra kursdeltagare, de vi möter när vi är liksom ute på föreläsningar och så vidare, de är så här, gud, ni är verkligen som ni är, som man ser att ni är liksom. Men precis, vi behöver ju aldrig koppla på någonting. Så att det har visat sig vara en ganska tacksam strategi, för då innebär det att man behöver aldrig fundera på hur man uppträder, utan de som kommer till oss, som har fått en bild via tv eller via en podd eller vart de har sett oss, vi behöver liksom inte, vi har ingen uppförsbacke, utan vi slår upp dörrarna till kursgården eller till eventsalen och bara är oss själva. Det är så härligt. För alla som har kommit dit, de är ju intresserade av det vi gör, och eller hoppas jag på grund av de vi är. Så att det är ju möjligen är det väl när vi jobbar, när det blir medialt, alltså vi gör en paranormal utredning eller sånt där, då blir man så jäkla fokuserad på att känna in saker. Så då är jag väl kanske lite mindre sprallig och busig än vad jag är normalt sett. Men det är inte att jag förställer mig, utan det är bara att man är så sjukt fokuserad på det man håller på med då. Nej, men och sen jag kan inte ha olika eller så. Jag brukar alltid, för jag vet att många pratar om så här arbetslivet och att man är på något sätt i arbetslivet och något sätt privat. Men jag har bara ett.
Jag har bara ett läge. Ja. Och det kan jag faktiskt intyga också, för vi har ju umgåtts och pratat utanför kameran också. Ja. Ni är exakt likadan som framför kameran som utanför kameran. Jag trodde du skulle säga att ni har spanat på oss. Liksom. Vi har följt er ett tag nu och vi har sett att ni är likadana hemma. Vi kan bekräfta det. Legat med kikare i någon buske så här. Ta emot övervakningsfilmerna härifrån då. Nej, men jag håller med också. Vi har ju sett er både så här, men också till exempel spökjakt eller via era YouTube-kanaler, lyssna på podd. Jag kan instämma. På alla samtliga plattformar och i livet. Det tycker jag. Jag går vidare till nästa fråga. Det här var en fråga som kom ganska mycket på vår Instagram också. Och det handlar om ni någonsin blir rädda. När ni är på utredningar, känner ni rädsla också? Ja. Eller absolut. Obehag kanske man ska säga. Nej, men rädda skulle jag ändå säga. Ja, så våra egna avsnitt som vi spelar in på YouTube, de heter ju Kalla kårar. Och det finns en anledning till det. För att det är så ofta, och ni känner säkert igen känslan, där det blir så här kalla kårar. Alltså varenda hårstrå på kroppen står. Och den känslan, den inträffar ju lite då och då. Sen är det ju också så här, är man ensam hemma och man upplever någonting eller går i mörkret ut eller vad det nu kan vara, då har man liksom ingen kamera på sig. Då kan man ju flippa på ett annat sätt kanske. Men sen är det precis som att när man har en kamera, då är det så här, okej, nu känner jag så här, nu står håret på kroppen verkligen, men så här, jag går åt det här hållet ändå. Alltså att det blir, då är det som att man har någon med sig fast man kanske inte alltid har det. Ja, jag fattar. Ja, jag vet inte, vad säger du? Alltså det roliga är att jag kan ju vara svinrädd när jag knallar runt med en handkamera i någon mörk kulvert under jorden liksom. Men det syns inte. Jag är rädd när du gör det. Ja, jag också är rädd. Jag får ofta den frågan så här, är du aldrig rädd eller är ni aldrig rädda? Och då är det just att jag är ju, alltså jag får ju pusha mig själv, men jag har en teori om det där. Jag tror att precis som alla människor visar känslor i våra ansiktsuttryck och kroppsspråk, så är det som att min genetik har hoppat över att se rädd ut. Det är, om det är så här scare jump, att någon hoppar fram bakom ett hörn och så skrämmer slag på en hemma, ja, men då skulle man ta en stillbild och då skulle man ju se ut liksom. Ja. Sådär. Men du är ju faktiskt inte mörkrädd. Nej, precis. Jag är ju uppvuxen på landet. mörkrädd. Så att mörkret har bara varit, det har aldrig varit konstigt att gå liksom ut. Man har liksom ett par kilometer till kompisen. Så man säger, ficklampan har gått sönder. Ja, men jag ska spela Nintendo 8-bitars eller vad vi spelade på den tiden liksom. Jag brukar säga att jag är inte rädd för andarna, men jag är rädd för mörkret. Ja. Så det är inte liksom andarna i mörkret som skrämmer mig. Utan Jag förstår. händer det på dagen så tycker jag inte att det är obehagligt. Men det är just när det är mörkt. Men det räcker med att det skulle vara kolsvart i det här rummet utan att det finns någon annan där, så tycker jag att det är jätteobehagligt. Jag tror jag håller med dig där. Jag tror det är mörkret jag är mest rädd för. Vad är ni rädda för med mörkret? Och om ni gräver lite djupare i det, vad är det med mörkt som är så läskigt? Vad ska ske? Vad tänker ni? Eller är det känslan eller? Alltså för min del så är när jag var liten så har jag mina första upplevelser. På den tiden, jag är född 85. På den tiden så fanns ju inte det här överhuvudtaget. Inte i min familj i alla fall. Och det var ju det jag fick höra. Så ju mer jag fick höra att det inte finns, att när mannen som jag ser i mitt rum, som är i mitt rum varje natt och som liksom tar tag i mitt ben, den finns inte. Då blir saker och ting väldigt läskigt. Så att jag tror, för mig blev det liksom ett trauma. För det var alltid på nätterna som det hände. Och för mig när jag är ute och kuskar runt i mörkret, då är det att man får en känsla av, eller jag får en känsla av att när jag går den här mörka korridoren så är det att jag inte är välkommen här. Det kan komma en sån stark känsla av att du ska inte vara här. Och alla människor har ju de här spindelsinnena som är så här, någonting känns fel. Och för varje steg man tar så känner man liksom hur det här blir tätare och tätare och tätare och starkare och starkare och starkare. Så att där brukar man behöva då pusha sig, det jag menar, att då behöver man liksom knalla på ändå. Framförallt om det är då en tv-produktion, för då vi är ju där för att försöka få med oss, liksom dokumentera det som händer och sådär. Men annars är det inte, jag är inte rädd att någon ska hoppa på mig i mörkret sådär. Utan det är mer att man kan komma på att man är väldigt långt borta från alla andra. Jag var i en underjordisk kulvert i Tyskland. Vi var på ett tuberkulossanatorium. Så säger
inslagsproducent så här, du kan inte du ta handkameran och så sticker du ner, det går en kulvert under jorden här, den binder ihop alla byggnader som ligger som en stor fyrkant. Det är 30 000 kvadratmeter stort, alltså de här byggnaderna. Men du kan inte gå vilse där för det går runt. Det går som en fyrkant. Så att ta kameran, gå ner och så kommer du tillbaka till Sandra sen. Så jag bara, men gud vad spännande. Börja knalla. Men det varken han eller jag visste. Det var att den här var 5 kilometer lång. Och det enda jag har med mig är en handkamera. Det enda ljuset jag har är från den här liksom lilla displayen. Herregud. Och det är ju dörrar som går liksom sidled in till olika rum. Så att när jag gått in i ett par rum, då är jag så här, men herregud, vart kommer jag ifrån? Och känslan av att jag fattar att jag kommer kunna komma ut, men alltså jag var ju borta i typ 1,5 timme. Ingen mobiltäckning heller. Nästan lite panik. Så jag kunde liksom inte ropa till de andra att så här. Nej, just det. Och så att, ja, det var lite, då var jag inte så jättestöddig. Nej. Men Julia, du är ju också rädd för mörker. Vad är du rädd för? Ja, men jag tänkte på det nu när du ställer frågan. Jag vet inte, eller jag har inget tydligt svar, men om jag skulle, till exempel när vi kollar på spökjakt eller på era videos på dagen, då är det inga problem. Typ om vi kollar på det till frukost, inga problem. Så fort det blir kväll och vi kollar på det, jag blir som en helt annan människa. Igår kollade vi och jag kunde inte sova på hela natten. Jag ligger och inbillar mig saker och ligger och bara är rädd för ingenting. Alltså jag har ju bott där hur länge som helst. Det har aldrig hänt något. Jag vet att det inte kommer hända något, men jag är bara rädd. Och då blir tänd jag en lampa, lugnt. Bara liten. Vi har några små lampor i köket. Det blir bara litet ljus in. Då är det som att allt försvinner. Men Vill om ni det veta skulle en sak? vara något. Ja, jag vill veta allt. Vi sover alltid med en lampa tänd. Tack, du ser Nino. Alltid. Okej. Fast det är på grund av mig. För att du är rädd för mörkret. Ja, jag vill gärna ha ljus. Ja. För jag går oftast upp på nätterna och går på toa. Och jag springer. Alltså, vi bor i en etta. Så det är inte Så du långt. springer inte så långt. Och jag ligger länge och verkligen så här, måste jag verkligen gå på toaletten? Kan jag inte hålla mig? Det är ju jobbigt. Men jag har verkligen bott där 7 år. Det är inget konstigt och jag ser toalettdörren. Men det är bara den här, och så går man in på toaletten och tänder och det är lugnt. Men sen ska man gå därifrån igen, släcka. Och då känner man, just som man släcker, att någon ska bara, eller jaga en. Jag vet inte vad det är man håller på med. Men det är också från när jag var liten, tror jag. Jag bodde i ett stort hus. Släcker man ett rum och ska springa igenom det rummet då. Jag tror det är någonting med det. Källare, mörkt och sånt. Men det har aldrig hänt något, så jag har inget så här trauma eller något. Det är bara, nej, allting blir läskigt när det är mörkt. Jag tror också det som händer i dig och många andra när man tittar på liksom, paranormala utredningar eller skräckfilmer eller vad det kan vara, det är att vi börjar känna efter. Och vägen in i det, vad vi kallar då det mediala tillståndet, alltså där vi börjar få in saker, det är att vi börjar känna efter. Nu betyder inte det här att man ska liksom utveckla någon OCD över att man får inte känna efter, utan snarare att det är en ingång in i det här, att man börjar känna efter. Så att det Vilket vi uppmanar till. Ja, men precis, jag tänker det du känner lite grann då, det är att du förnimmer kanske någonstans att du har ögonen på dig, fast du kan inte precisera från vart. Nej. För att när vi öppnar upp, brukar vi säga, då lyser det lite om oss och då kommer andarna. Även om det kan vara på avstånd. Vad intressant att du säger det, för att jag sa till dig i morse, för du gör som jag inte sov i natt då, så var jag lite grinig sådär, och så sa jag, Du bytte plats i sängen så att säga. Ja, jag var ytterst. Ja, och så sa du, men vad är du rädd för? Du har ju bott här länge, inget har ju hänt och inget kommer hända. Och så, nej, men jag är rädd för att när jag är rädd, det är då de kommer. Som att nu är hon öppen där, nu har vi en lucka att gå igenom. Ja, där kan vi prata om. Jag tror jag sa det senast vi sågs också, men jag vill påstå att du är ganska öppen. Du känner... Det skulle inte jag påstå, det är du som vill att jag är det, har jag sagt hela tiden. Men du kommenterar ofta saker och känner av saker när vi är på olika hotell, när vi är ute och turnerar och sånt, och tar in grejer som jag inte ens registrerar ens i närheten. Men typ Varberg är ju känt som en spökstad. De har dels har de en fästning där som var så här försvar liksom back in the days när det var krig och grejer, och så här massa fängelsehålor och grejer, och det har de ju såklart gjort om till någon typ bed and breakfast, och där har vi bott när vi har varit och hälsat på våra vänner i Varberg. Och det har du gjort väldigt klart att vi kommer aldrig bo där igen.
Nej, okej. Eh, Då känner du alltså någonting Vi borde där. åka dit igen idag. Göra en utredning. Ja, precis. Ja, Det det är hade varit spännande. så intressant, jag vet inte vad det hette, för det var inte i fästningen, det var ju bredvid fästningen. nej, det är i fästningen. Det finns ett till ställe också. Vi har bott i fästningen. Okej. Ja, det var ju Skulle första varit- stället. Ja, det skulle ha varit jätteintressant om ni åkte dit faktiskt och bara... För då är det ett Det är bevis väldigt på häftigt att, ställe faktiskt. Ja, Det finns mycket historia. Jag tyckte det var Häftigt. jätteobehagligt där. Det är Ja. inget speciellt, det är absolut gammalt sånt, men det är en säng och en tv, ingenting hände, det är bara en... Jag kan inte förklara, det kryper i skinnet på ett sätt. Mm. Och vi var där i 2 nätter, jag sov inte en enda blund på de 2 nätterna, det gick inte. Du är såhär, godnatt. Ja. det där är så himla jobbigt. Ja. Alltså när ens partner somnar för en. Ja, Jag kan inte sova då. nej, Jag måste somna för Andreas. Det blir ju också komma- en stress. Somna. Fast det är ingen, jag är verkligen ingen nattuggla, det är ju du. Så att det blir oftast så, vare sig vi vill eller inte. Men jag tänker på det där med hotell. ja. Framförallt på hotell så sover vi är alltid alltså inne i badrummet är det alltid tänt. Och sen Aha. dörren lite på glänt. Alltid. Hotellen, ja men det ser ju typ likadant ut på Ja. de Ja, flesta jo. hotell. Men alltid. Jag skulle inte klara Bra av att ha tips. kolsvart i ett rum. Nej. Så det är tips. Ja. Tänd in i badrummet, gör det hemma Ja. också. Ja, jag är på. Eller du kanske inte kan sova om det är ljust. Jo, jag bryr mig inte. Nej. Jag somnar Men på har en det- scen ändå. Ja men vad skönt. Börja med det Julia, så Det är slipper mer du du ha som den vill här ha det känslan. mörkt, men du vill inte ha det mörkt. Ja. Men Så och du kan sen inte också, sova när det är ljust. Men om man har bara, alltså det är bara en liten ljuskälla Ja. längre bort. precis, Ja. det kan vara Det lite här på glänt. lilla. Elbolagen bara gnuggar händerna med. Vi är inte i samarbete med något elbolag, så det är inte därför vi... Jag har ett till Det är tips. alltså inte därför vi... Ett till tips, det är sov aldrig ytterst. Ja, jag brukar ju Jag göra gör det för att aldrig det är nära till toalett. Så att Ja, jag slipper- klättrar över Ja, i det- soffan. Nej, alltid vart vi än är så är det så här. Ja, det där var min plats. Ja. Närmst bort. Ja. Eller längst bort ifrån från dörren. Vi ska ju flytta nu så då Just det. kommer vi göra nya platser kan jag säga. Ja. Men Ja. sen är det intressant också att du sa att du inte har sovit i natt. För det är ju fullmåne nu. Är det en Ja, grej? för jag har inte heller sovit. Okej. Ja. För jag brukar så här, skoja lite med dig. För jag sover väldigt sällan bra när det är fullmåne. Exakt. Men du har alltid tänkt att men det är en myt liksom. Och då brukar jag skoja med dig, ja men det är fullmåne, hö. Men det är faktiskt återkommande Ja. när det är det. Men jag tänker Ser det som ett- vetenskapligt så har man konstaterat att det är en myt. Men i och med att vi rör oss i de kretsar som vi gör och träffar människor där det är naturligt att prata om upplevelser, så är det otroligt många människor som vi har mött, och jag tänker även inklusive oss själva, att vi kan ha en riktigt risig natt och sen dagen efter bara, okej, det var fullmåne då. Det var inte så liksom att man psykologiskt laddar upp att så här, nu kan jag inte sova för att det är fullmåne. Ja. Utan så att jag tror 100% på att att många människor blir påverkade av månen, absolut. Men är det verkligen en myt vetenskapligt? Jag Alltså tror jag- inte att de kan fastställa någonting. Jag är ju, till skillnad mot vad många tror, extremt vetenskapligt intresserad och grottar gärna ner mig i ämnen för att och det är för att jag är en sökare, tror jag. Jag vill ha, för mig är inte det viktiga om svaret ligger i vetenskapen eller i det spirituella, utan jag är ju på jakt efter svar hela tiden, men jag tittar i båda korgarna så att säga. Och där vill jag utan tvekan minnas att det finns ingen vetenskaplig evidens att fullmånen då skulle påverka oss. Men det betyder ju inte att vi inte har upplevelsen av det. Sen tänker jag så här också att vetenskap är superbra. Det är att vi får medicin, vi har löst massa saker, så vi kan flyga flygplan. Alltså vetenskapen är grym, liksom, det är ingen snack om det. Men vetenskapen, jag tänker alltid att vetenskap är som den var för 200 år sedan. Då visste man inte massa saker. Men vetenskapen gör ju att man börjar veta mer och mer. Så jag tänker att om 100 år, då kanske vetenskapen har ett annat bud. För vetenskapen är ju, den utgår från det som går att mäta och studera. Och det finns kanske frekvenser som vetenskapen inte kan mäta och studera. Även om vi tänker att vi är så här sjukt smarta. Liksom. Vi kanske bara är ett gäng apor på en blågrön planet i jämförelse med det intellekt som vi kanske har utvecklat om 100 år. Alltså, förmodligen. På tal om det, den är lite intressant. Får ni oftast frågor, hur ska jag formulera fråga bakom podden nu i mitt huvud? Skeptiker, när ni berättar vad ni jobbar med, får ni oftast lite följdfrågor på det då från skeptiker som kan vara, vad ska man kalla det? Lite kritiska frågor. Ja, lite kritiska frågor. Ytterst sällan.
Ja, det är så. Alltså jag brukar skoja, vi säger det till det, att jag tänker att skeptikerna där ute, jag tänker mig att de kanske så här surfar in på vår hemsida eller ser oss på någon sociala medier och så tänker de så här, det är ingen idé. De här är så himla, vi brukar skoja och tänka, för oss är det här naturligt, men vi tänker att det finns ju såklart människor som tänker så här, vilka jäkla foliehattar, de tror på spöken. Det är ingen idé att försöka. Nej, jag fattar. Så att vi har ju fått några kängor ibland, men jag tänker att det är ju, ska man säga så här, det är väl bra att vara skeptisk, tänker jag. Alltså att man får vara det. Det är inte, de är egentligen inte skeptiska mot oss. De är skeptiska mot det vi håller på med. Det är skillnad på om jag skulle spela i ett fotbollslag och sen är folk är taskiga för att de hatar det laget. Det är fortfarande inte okej att hata det, aldrig. Nej, men jag förstår. Vi försöker särskilja på, jag är ju så mycket mer än ett medium. Jag är ju Andreas, jag är en pappa, jag tycker om att spela gitarr. Det är massa saker jag gör. Och oftast den kritiken vi får, ursäkta kära hatare, men den är för dålig. Det är typ såhär, du är dum i huvudet, det finns inga spöken. Det är såhär, vad ska jag bemöta det med? Så här, ja, bra rutet. Tack för infon. Så här, men du, häng med någon gång. Hej, tänker jag inte. Nej, Okej, men gör inte det då. Nej. Ni borde låsas in. Så här, ja, men ring polisen. Eller jag vet alltså, det är du som är på mig. Bollen ligger hos dig, inte hos mig. Så att vi får väldigt lite. Ja, men jag tänker också så här, ligger ju ganska nära till hands att det vi har upplevt, det tror man på. Ja. Så har man inte upplevt någonting, det finns jättemycket inom det här som jag inte upplevt än. Och då innebär inte det att jag tänker att någon annan som har upplevt någonting som jag inte än har upplevt ljuger. Utan jag tänker bara så här, okej, spännande. Jag har inte upplevt det än. Så att jag kan inte relatera. Men det jag har upplevt, vi brukar säga så här, vi tror inte, vi vet. Men vi har heller inte något behov av att få andra att liksom så här, du måste, vi går in liksom inte och knackar dörr och bara så här, du måste tro som vi. Utan vi tänker att man får tro om man vill. Och tror man inte, har man inte upplevt någonting, så välkommen när det händer. För det kommer troligtvis hända någon gång. Ja, sen är det också de som tycker att det här är så här bluff och bedrägeri och sådana saker. Det är klart de får tycka det. Men jag tänker att hade det varit bluff och bedrägeri, då hade inte vi turnerat runt år efter år efter år efter år. Haft miljonpublik på tv. Det betyder inte att vi har det. Betyder inte att vi har motbevisat skeptikerna. Men hade vi hållit på med någon fuffens, då hade vi ju såklart åkt dit. Så enkelt är det ju. Så att vi sover gott på natten, för vi gör det här för att det är vår övertygelse liksom. Så att skeptikerna, det är alltid intressant att lyssna på kritik. Men jag tänker att kritik är som bäst alltid, oavsett vad det gäller, om den är konstruktiv. Så. Precis, och sen så gör ju inte vi det här för skeptikerna, utan vi gör ju det för, du brukar säga hur många procent av Sveriges befolkning som tror som vi, men det är väldigt många. Så att det är liksom så här, inte visa vägen, men att vi är flera som tror likadant och som har upplevelser. Det är för dem vi gör det. Och de hittar till oss oavsett vad. Alltså det är inte som att vi söker upp dem, utan skeptikerna behöver inte komma till oss. Alltså om de inte vill det. Vi tvingar ingen. Nej. Jag har varit i nära möten med riktiga hardcore-skeptiker. Bland annat i både poddformat och allt möjligt. Och det har varit superintressant. För det är framförallt när det går alltså att man kan skapa en debatt där man lyssnar på varandra. Det tycker jag är jättekul och jättegivande. Och där handlar det inte för mig att jag ska gå in och ha rätt över den som är en skeptiker. Utan det handlar om att hitta ett yta och mötas, tror jag. För skulle alla människor på jorden låta varandra tro på vad man tror, då hade ju betydligt färre krig startats under förevändning min gud är rätt och din gud är fel, eller vad det kan vara. Så att vi uppmuntrar ju alla som vi träffar också, för ibland kan det komma fram på kursgården så här, ja men hur gör ni? För jag har en släkting som tycker att jag är jättetramsig och det är jättejobbigt varje gång vi ses, för han bara hånar mig eller hon hånar mig. Ja, jag också. Ja, och hur hanterar man liksom det så här? Och då brukar vi säga det, alltså då brukar vi berätta hur vi gör. Alltså just det här att vi kan inte låta någon annan få ändra på vår egna uppfattning om saker och ting. Om det är en uppfattning, en tro, en åskådning eller vad man nu vill kalla det. Det är ju inte så att om jag träffar någon som är kristen exempelvis, det är inte så att jag liksom börjar dra alla mina argument för varför det inte skulle finnas en gud.
Nej. Jag tror inte att det finns en gud exempelvis. Men jag skulle aldrig någonsin få för mig att ifrågasätta den personens personliga tro. Så. Utan andligheten, när jag som bäst tänker, det är andlighet som aldrig gör illa någon. Alltså, utan där man som är fri. Och vi försöker väl att liksom lyfta upp det snarare. Att men du får vara skeptisk mot oss. Men vad gör det för skada att jag tror på andar? Och ska man dra ett argument så är det faktiskt så här att den äldsta tron som vetenskapen har konstaterat existerat någonsin, det är en tro som heter animism. Och det är att tron på andar. Alltså andar i vattnet, andar i elden, andar i luften. Det fanns ju långt före världsreligionerna. Liksom. Så att jag tänker att det ligger kanske fundamentalt i oss att tro på någon form av ande. Ja. Sen om man har ett namn för en ande eller att det finns en chefsande på ett moln som bestämmer allting eller hur det kan vara. Det får ju var och en själva liksom. Så. Vad menar du när du sa? Nej, men jag menar att man har släktingar eller folk runt omkring som tycker att man tramsar runt. Ja, snälla. Ja, det var det jag flikte in på bara. Ja, men precis. Skulle vi lyssna till det, då skulle inte vi jobba med det vi gör liksom. Absolut. Exakt. Här säger ni någonting så himla viktigt. Alltså, men vi gör det för våra skull. Vi gör det inte för våra släktingars skull eller folk runt omkring oss. Ja. Vad hade du gjort, Nino, om du hade genom alla dina år lyssnat på vad de som står dig närmast tyckte att du skulle göra? Vad hade du gjort nu då? Ja, det är svårt att säga, men det är lite kul att du frågar faktiskt, för jag började ju dansa ganska sent i livet. Jag började med dansen när jag skulle gå i gymnasiet. Jag visste inte vad jag ville göra. Pappa fick in mig på el för att det är bra, där finns det jobb. Så jag sökte elprogrammet, vilket betyder att jag var tvungen att flytta till Hudiksvall som låg typ en timme bort från Ljusdal där jag är uppväxt. Och när jag väl flyttade dit, då träffade jag folk som höll på med dans. Och det var på det spåret jag kom in på dansen. Så jag var först på ett ställe där jag lyssnade på andra och lät det styra mig, för att jag hade inte någon stark passion eller något jag ville. Sen hittade jag min passion tack vare det. Så jag vet inte. El då kanske. Om jag inte hade hittat min passion så kanske elektriker. Ja. Du har säkert varit heltidsanställd elektriker på något företag i Ljusdal. Ja. Men vet du, jag tror att vi är ner där, att du hade nog hittat din väg ändå. Även om den inte hade kommit upp just precis där. Ja, jo. För jag tror att det vi ska göra här på jorden, det vi menar att göra, oavsett, alltså alla har ju olika vägar, det kommer komma till oss. Det tror jag också på, 100%. Ja. Därför man inte ska stressa över livet allt för mycket heller. Precis, och inte titta så mycket på andra, för att alla har ju olika vägar att gå och i olika faser. Verkligen. Alltid. Jag har en annan fråga här från våra tittare, lyssnare, följare. Den värsta spökjakten någonsin som ni känner rysningar av än idag? Och med spökjakten då tänker jag att frågan åsyftar från serien Spökjakt då. Vi gör ju ännu mera, vi kallar det inte för spökjakt, vi kallar det för husutredning eller husrensning. Har ni någon som tänker den värsta av dem, spelar roll vart den kommer ifrån, tänker jag. Ni kan ta vilka som helst. Jag har rätt många olika tillfällen, men jag kan ta en. Vi var ju och spelade in själva då via YouTube, eller med YouTube. Eller la upp på YouTube efteråt, Kalla kårar som jag nämnde innan. På Stenkullens värdshus. Känner ni till det? Nej. Det ligger, om man åker på motorvägen förbi Norrköping. Ja, då vet jag vad det är. Ja. Vi brukar peka på det varje gång. Ja, precis. Alla känner till det när man väl nämner. Ja, det är det som ligger alldeles vid vägen. Där inne måste det spöka. Ja, det ser ut som ett spök. Där var vi ensamma en hel natt. Ja, vad trevligt. Ja, och sov över. Jag tog i alla fall en vända med kameran ensam och går in i ett rum där det bara är speglar på ena väggen. Och det är alltså kolsvart i hela huset, ska jag säga. Och redan där är det liksom redan där är det obehagligt. Men jag går i alla fall in och så vrider jag liksom kameran upp emot den här spegelväggen och bara, men gud, nu står det någon. Jag känner hur någon står bredvid mig. Det känns som att någon bara, tjoff, nu står det någon bredvid mig. Och sen så filmar jag så bara, nu känns det som att någon står bredvid mig. Så bara, jag tycker jag ser någonting i kameran. Det känns precis som att det är någon som står bredvid mig. Och sen så får jag ganska bråttom ut därifrån. Efteråt så har jag tagit så här screenshot på den inspelningen. Och då ser jag en man som står bredvid mig. Alltså precis diktan. Han har ju typ så här frack på sig. Och det syntes till och med i tekniken. Och det sjuka är
att han har ett renhuvud. Det är inte, alltså, Okej. ja, jag ryser när jag tänker på det. Riktigt obehagligt. Vad betyder, eller vad Jag betyder vet inte. det? Varför? Jag har ingen aning. Men det är en människokropp och sen i bilden så ser det ut som att det är en mule. Okej, så vi snackar inte att han har dragit på sig ett renhuvud, utan du såg det som att det var någon kentaur nästan. Ja, jag har ingen aning vad det där var, men riktigt obehagligt var det. Fruktansvärt obehagligt. Och det låter flummigt när jag säger det. Men det är vad jag ser på bilden efteråt. Ja, det låter som Jag har en lagt riktig ut den på min skräckfilm. Instagram. Ja, Nu är det ganska den måste jag länge kolla sedan. in. Kommer alla Ni gå in får och kolla scrolla på ganska den. långt ner. Det är Men vi jag som får går in och lägga ut det scrollar. snart igen. Wow, okej. Det är en väldigt speciell plats, Stenkullen. Och där fångade vi en hel del andra saker. Det var första gången vi dokumenterade ett EVP som det heter. Alltså att det kom igenom ett röstfenomen. Just det. Så att, men vi spoilar inte det, tänker jag, utan vi håller den, om det är någon som tittar på det avsnittet, Stenkullen. Ja. Gå på in YouTube. och kolla på Kalla kårar. Precis. Stenkullen. På YouTube. På Men YouTube. jag tänkte dela med mig av jag har ju varit på, jag började ju göra platsbesök när jag var några 20, jag närmar mig 40 nu. Men så jag har hunnit med nästan 3000 platser. Wow. Jäklar. Så, där omkring ligger jag nu. Och då var jag på ett ställe i Sverige hos en familj. De hade en gammal gård uppe i Borlänge. I Dalarna hade de en gård. För mig så blir ju också vardag att åka hem till familjen. Eller för oss, vi gör ju det gemensamt nu. Vi tar ju alla uppdrag tillsammans. För då täcker vi av mycket bättre. Men på den tiden så körde jag själv. Och då så kom vi upp i ett kök på övervåningen. Och sen så hör jag ett ljud av stolar som dras runt. Och det här är mitt i dagsljus. Och jag har familjen med mig också då. Och berättar löpande vad jag känner. Lite som är typ det okända. Familjen följer med mediet och mediet berättar saker. Så jag hör ljudet av stolar som dras ut. Då står jag med ryggen vänd mot det här bordet. Och så ser jag familjen liksom böjer sig och tittar bakom min rygg. Och jag är så här, någonting händer ju bakom mig uppenbarligen. Så jag vrider på nacken. Då ser jag att alla stolar åkt ut från bordet. Så ljudet jag hörde var inte liksom att jag hörde det som medium, utan det var verkligen att stolen åkte ut. Så de tittar på mig, ser helt skräckslagna ut. Jag tittar på dem och försöker att inte se skräckslagna ut. Om jag ser skräckslagen ut nu, då kommer alla springa ut. Ja, det går inte. exakt. Så nu ska vi liksom gå till bukt med vad är det som hemsöker den här familjen då. Men just när det är fysiska fenomen som är så starka, alltså att det går liksom inte att hitta en naturlig förklaring. Det jag gjorde sen såklart, när liksom chocken har lagt sig lite grann, tog en till liten vända i huset när jag kände mig nöjd. Och då kollade jag noga att det inte var liksom någon som driver med mig. För den tanken, det var inte att jag liksom misstrodde familjen, de var jättehärliga, men jag måste ändå kolla. Ja. Och där kommer liksom den vetenskapliga sidan in. Att så här, finns det en naturlig förklaring till det här fenomenet? Och det finns inget sätt de hade kunnat gjort det på. Nej. Mitt i dagsljus, alltså med fiskeliner eller någonting. Just det. Det går inte liksom. Jag undersökte det där. Så att, sånt tycker jag är, jag skulle inte säga att det egentligen är det är ju obehagligt när sånt händer. Men det är ju också väldigt, väldigt spännande när det kommer så tydliga tecken från andra sidan. Det är ju starka krafter när så vi snackar stolar åker ut liksom. Precis, men när någonting sånt händer, känner du då, eller ni då, en dragning så att vi går dit och kollar? För då är det så här, hej! Alltså man blir ju mer och mer luttrad. Det blir både jag och Jenny. Så att om man tittar första gången som jag och Jenny utför den här typen av uppdrag eller arbete, då bajsar man på sig. Det finns inget annat bättre sätt att säga det på. Så metaforiskt talat. Men när man har gjort det här massor med gånger, då kommer ju instinkten först. För vi är ju programmerade att ha instinkter. Liksom att vad händer nu? Liksom, wow, så man reagerar på det. Men sen så är nyfikenheten på. För att vi vet ju att vi har ju överlevt alla andra gånger. Just det. Så att man får man blir luttrad. Hur kan man kontakta er och kan jag gå på er kurs om andar? Lära mig om det? Frågetecken. Det är jättevälkommet alltid såklart. Och det enklaste sättet är att gå in på tvillingsjälar.se. Och där hittar man all info om precis allting vi gör, alla kurser, man kan se kalender på vad som händer, eller kalendarium. Och har man en fråga inför att man ska boka in sig på en kurs, då kan man använda vårt kontaktformulär där. Och bara hej, jag har sneglat på den här kursen, eller jag skulle vilja utveckla det här, har ni någon liksom så. Vi rekommenderar alltid att gå in och läsa. Är en kurs rätt för dig, då kommer det kännas rätt när du läser om den. Att den här känns spännande. Så att det är tvillingsjälar.se. In och kika där, hörni. Tack så mycket för att ni har lyssnat på det här avsnittet.
då denna inspelning var över 2 timmar lång så har vi valt att dela upp avsnitten i 2 delar. Och detta är då alltså slutet av del 1. Del 2 hittar ni där ni hittar våran podd eller på våran YouTube-kanal, så in och lyssna eller kika på den delen nu. Så jag vet att det blev lite abrupt slut här, så hoppas ni har överseende med det. Och gillar ni första avsnittet så släng jättegärna en tumme upp, lämna en recension, ett betyg, släng en kommentar, så ses vi eller hörs vi i nästa avsnitt. Hej då!